Hei tid, så det atter her vi noen nødgjøn parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Fære og Kjølver Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og atter det så får jeg spørre Paul hva lykke til av Gjerst i det. Ja, det i Klossbraun og Fettler lattast det börjar vi snär i 3 kapitel vers 8 att tid ta uppröst vid Kristus. Så sörjer det som åma för er. Her Kristus sitter vi högre hånd Guds. Trai etter tog som åma för er, ikke etter tog som har gjør ner. Det jo deg, og lovtekar fjalt vid Kristus i god. Da Kristus lov okkar åpenberas, skulle øysene vidt åpenberas vi honom og i dord. Det jeg svåra versene jeg vil si om. Hva börjar vi? Akkurat, ja. Ja. Og her tåser han beinlæs ut om det, ut fra det nødja, menneskene. Ja. Akkurat. Det nødja løyven. Ja, det er løyve, altså. Ja. Ja. Og det du leser första kapitel så sars du här att då i första verset då är vill att vi skulle vita hvordan jeg strøy i havet 4 tekkon og 4 deg latikea og 4 alt som ikke har seg anledd mot i holden. Alltså det något som ligger under hjärtat till att han ströjer sig på en 4 time. Akkurat, ja. 4 att jag skulle gå in till det. Något löjve, alltså vitande och om det att hitta är inte värst. Det gamla. Ja. Och det för jag just att det skulle vara trösta så det vill knut samman och i kärlöka och nå fram till allan rykdom inom fotle vitsvissa till kunskap om lantarmal Guds som Kristus. Och i honom är att skatter vorstansens och kunskaparens att finna fjälter. Alltså det är ett rykdom och inte något liv någon som han vill ha in i. Ja, det är alltså det här att jag går att här fram till Paulus att han välja trycka stövan som vi sett in i och som ingen kan bryta, ingen kan vika. Ja. Och så det här där tojen intill vid färra utrösen hemma. Ja. Så ettla så. Kvar och Guds inskjer och till det som Paulus så uttrycker at vi som har finnet hese støve, at okkara tilviska, eisne være tilsværende tog. Ja. Og tog det han bei skriver og bier så innerlig av 4 timen, og eisne han nevner jo atter om heile andan, altså åpenberingen av vi heile andan, at vi skal få sjøen, som man sier, i Efsosbraunen og skilja, att i botten och grund av samma som han nämner bara vi öron öron. Ja, det det alltså. Avgjort då. Ja. Och han ger sig om metanen det omärk alltså vi. Han är väl i det gamla löven och en annan halt kan du säga än det han skriver till. Ja. Det är bara så lös. Och han säger detta sidan här och i vers 4 och i kapitel 2 at detta sier 4 at ånden skal dara tikkum vi lokkande tal. Altså, tog om så i halten om det fraverant i til i andan om tjatikum og gledes vi suttja hvordan godt skili tjatikum og hvordan fast det og i trunne av Kristus. Altså, det noe atterventande i alle braven. Ja. Det ser man altså. Nu börjar jag i 3 kapitlet. Ja. Och så här
15 vers. Här står så helt framme. Ja. Her sier han her, «Dei tog hina jøreske limenar, siløse, årenske, gyrindarbrona, øndatroan og havesjukna, som jo avgoda durskana». Altså, til å si, til vanliga, holsliga, kan man säga. Men i øren kapitlet, Ja. her han ikke at du vanliga, her det meira til som ofta kallar for det religiøsa, som lokkar og darar, og hever erstatning fyrir ta verliga luiva. Og det er nok så interessant at det kommer, han teker bægi under vidtjera. Han avværer om ikke å lete seg forføre nærmest av timer som vilja alt dette her, men utan Kristus. Akkurat. Ja, og tog sier han og ut ut sier, satt av versen og gjør en kapittel, ja. Ja, Og så tog heva tidje møte Kristi Jesu herren livet såløys og i hånd. Altså at det det. ja, Tog møte vi en veldig glede, frelseglede. Og så begynner daranen at tranja sin atikum. Og så det til Vittarøy som det kom til sett. ja, ja. Det At en verlig trobeleid som han holdt vi. Ja, Og ja. han reiste en han der det. Ja, det er samme. Ja, det er samme. Så i alt er det ikke bra. Nei, Og vi er rådfest, sier han. Og lette det kan bytja opp og i hånden. Og stedfest og i trunne. Og så tid er og lært. Og vekse og i henne. Vi takkar kjer. Altså det er alla tøyene det her. Og så sier han så ikke til at ånden er som det er til 8. versen. ja, nu får han ordentlig holdt vi akkurat det her. Ja, ja. Du kan lese det her. Ja, han sier, «Suttje til at ånden som gjer tikkun til råan, vi visdom i heimsins, og fafongdar vittla, etter arva lærer manna, etter badna lærdom i heimsins, og ikkje etter Kristus. Tøy sier han, og i hånden bor ødel fytling goddomsins likamliga, og tid er fyllt i hånden som høtt alls, valds og herradømmes. Og i hånden er tid eisne omskåren vi omkjøring og ikkje gjør det vi hånden, og grunnet til at han nevner til vi omkjøringene til tøy av jødene, at la tøyna lov i 18 år, Ja. og vil de heva hedningene av blivet omskåren, at blivet til jødere. Men han sier her at i Kristus er vi eisne omskåren vi omkjøring, og ikkje gjør det vi hånden, vi er vera leten ur holdslikamnen. Vi omkjøring Kristus er. Griven vi hånden ut av åpnen, altså omkjøringen var et lite inngrep ut av holdslige, men det som Kristus gjør, han fer ur ødelen holden, ta han døyra. Så sier han at vi er griven vi hånden ut av åpnen, som til eisen opprest og i samme vi hånden, vi trunne og kraftgods, som reiste han opp fra henne deg. Han tar til andre ståper, altså. Han tar det som hendte, tar Ja. han. Kjørte belt for i åkken, ja. Ja. Og jeg vet ikke om hatt pojkar til den vattnet oppen, det var ikke. Det gjør det nok eisene, altså. Ja, Det vi var, ja. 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 Og det er øyla størst, altså. Det er mynte som ligger ut i. Alt var en standard til Ja. oss. Ja. Men det som han så legger dent av her, det er her at vi er grivet vi hånden ut av åpnen, og vi er oppreist ut av åpnen sammen vi hånden, så legger han til at vi trunne av kraftgods. Ja. Så det er tryggven som er det avkjent i uges nere. Ja, ja. Det håper jeg så selv er ikke, jeg vil ikke nærkere som helst. Så sier han, avverskan. Utan vi ser at vi vet og i hånden. Ja, vi trunne han. Ja, vi trodde han, ja. Ja. Og det gjør så til at her er alt inkluderet, ja. En og hver som setter seg alle av Kristus, vi er ikke svitjene. Nej, alltså han kan inte switcha lyften Nei. som han gör. Han vill så fegen av vid
brøytas i samband vi lyfte någon till att det är så fittlingen fittlingods. Det är och han nämnde här Aron Eisne med vi ja nu. Ja. Det här örnvers i örn kapitlet. Fyra gjørst og tæra skulle være trøsta, så det var knutt saman og i kærleika, og altså og i kærleika nå fram til atlan rykdom hinner fotlo vits viss til kunnskap om løndamalgod som Kristus. Alltså den sån här kärleken och han ätrattar med igen som ligger i honom att vi skulle vara rätt vid han. Det är höjlagt alltså. Ja. Det är inte vi så känslan är av att nu må jag anse efter alltså. Då kan du inte fära narre, ja. Och att jag inte uppleva det jag visar alltså. Att onkel sagt, ja, men du damer så väl te och te. Så nej. Det släpper inte vi te att göra som är dame. Hvis jag ska gänga ut som är dame, så är det bara något som är hållsligt. Det är slätt hållsligt. Och tog minnes jag just nu ta i vara en sted att det hjälpte till att måla här. Och så skulle de färra in i en hus. Nej, det är bara en kon inne. Så du kan inte färra in här. Och ta några andra vittar. Det var så jävligt tvinkande att uppleva det. Så jag är och i jag mot Löfberg lasta mala och vi är ansmatlar vi kvinnor och barn och märenborstor och vante med att han åt alltså arbete lärde mig hur se jag skulle färre är. Akkurat, ja. Och i mån var ju löjve och vi är gott om på tjån. Så kan vi inte kvar det var som bor här eller här. Och det som är var så glad för det var att det var så trygg ut i att det var inte. Utan bara att det maler här och att det var en som omböjer Kristus. Alltså. Akkurat, ja. Till min senare för jag kom till en man och det var en smått, det åt en baten och så pratade vi han utanför och så säger vi han och sen heter han heter gott likamliga och han är helt ösnet till han heter gott antal det att han Jack Church och så säger vi han om det om han helt att det var nog det som tog röjner självor han. Ja, det inte det, säger han. Alltså han lägger böjna upp till att det inte det, sin öjnöjd. Till det att komma att trycka Jesus så kommer det ett helt nytt liv in i. Rombrand 5:5 säger att en av vånen som ett öja hon ger också inte till skammar. Hvis vånen bara grund av att jag som tog helter ska hjälpa där att komma till himmels. Det är inte nog, men vånen ger inte till skammar till kärlek och gods uttalt till just nockare. Vi har det antal som giver nog ner. Det är en helt nytt personer som kommer in i lika med så där bygg. Han blir så helt otroligt hotig i sin hus där. Sin mör. Och är trångt så släck mer än någon. Det är affärerna då. Som alla just nu och så säger han att om vi skulle komma åter till jävlar, det var när jag ut här att Vallastam staven och kötchen så ju det ska komma. Ta kom in till kolna som har varit inne ta för honom gråt. Så säger jag på gråt då. Då jag är inte det som jag om en öjer. Jag är alltid yngsmär 8 och han är öjningsär 8 men han har funnit det. Och så tas ju vi kolna bara. Hur det är att öja det. Ja. Alltså vad det är sagt vid mannen där jag kom. Amala och i sommar säger.
Och alltså det var så gripande alltså att uppleva det. Enkelt. Ja, helt ofort. Alltså pura. Det blev pura trick alltså. Så var hon så sjuk och då är sjuk hos någon och så får jag vidare. Och så säger hon att nu klarar jag inte att be av här och här, säger hon. Och så vet jag inte om jag är trygg nog, jag säger jag. Tryggten följer inte om till over. Hon följer inte det som han gör ut här. Det minns du till, ja. Och så säger man, jag kan gott hjälpa där, hvis du inte. Jag kan gott be av här var vet där. Så tänkte du upp att det. Så gör det det. Akkurat som mamma gjorde vi också, det var bara no? Och medan hon tänker upp att det är så tjockt att se hon. Alltså var glad. Ja. Men så fortsätter jag vågar, ja. Tacka för det. Att hon åtte att jag vill leva tryck av Jesus och hur så ont fullt jag är. Jag är fötter av nutjon och alltså det var så för det var som igen. Ja. Det så kom. Okej, ja. Det nog snack vart han då. Jag må bara säga att det var omätliga verk. Det var så given, ja. Och kvar för hon sa med ett la. Så hej hon var stäcka och med var himlen och vägen så för jag till henne och pratade vi igen. Det var öle anslig. Det är åttansbatt. Och med var färren. Jag minns inte, jo, jag hade med en för nog snabbt ja. Och hon var ansmatt först och så. Det blev öle anslig så. Att det är bara från Lucians. Ja, alltså det är du läste ju an det är att ens och tid tog ha teach i mode Kristi Jesus, ja. Och det verkligen är det han att det kan faktiskt vara enklare. Nej. Det är inte inveckla och tog. Det är vi får evangeliet bjöa. Ja. Och ja tack. Tacka. Och det är inte annat göra än att tacka för det som han gör. Vi har ju ofta det här om att människor ska ge sitt liv till Jesus. Och det är ungefär så är det gott nog. Men chattnan är att vi tar emot hans liv. Ja. Det är chattnan ute. Och då säger vi tacka. Ja, och liv ute. Alltså. Ja, och så säger han vi är här att ens och tid till att teach emot Kristi Jesus herran. Livet så läsne. Alltså det säger ut i enkla. Ja. Og være rådfest, og lade det kunne bytja opp i hånden, og stedfest ut trunne en så til det lært. Ja. Og så vekser man så i trunne jo, og vokser i henne, altså i trunne, vi takkar ikke. Akkurat, ja. Ikke vi har strujas og strevast. Ja, akkurat, ja. Ja. Hatt det. Ja. Så jeg mener, bare til at takka og i måter Jesse, han sa liv og alt det, han sa rettvis, alt det som han har å gjøre, det er bare en måttøkka. En takkager, alltså för att få liv från honom. Och så häller man av fram här, utfräsar takkagerna. Ett tacksamt liv är ett välsignat liv. Han säger en sant att ett enfalt partners sinne är så lätt ifrån. Ja? Och det var ju så ofta som att hållt är så snällt affären att de måste lugga och göra och fyra till. Alltså de har lön om natter. Men vi kunde bara lön om vi göra det. Och något vi han. Som vi just sett lagt vi också. Det är akkurat det. Ja, det är inte något annat. Det är inte annat. Och det är faktiskt det som man kommer ordentligt in och sätter i hälften av kapitlen där och gör en kapitel. Ja. Ja, bitan. Ja, och jag kunde lysa näck för det är så gott kanske sport lysta isne som vi stäcker vi Johanna. Ja. Jag läser här att vi trodde kraftgod som resten av från dig ut halta vers och så ut från 13 verset. Eisne tikkon så var deg og i synden tikkare og omskårende stand og tikkare holdt noen, gjør det han livande vi honom. Han fire gav okkon ødel misbrott okkara og utstryka i skuldarbrev mot okkon som vi bovon søyn og gjekk okkon måte.
Han tog til bort for å negla til av krossen. Han våpnet tikkene, altså disse andalige maktene. Han våpnet tikkene og valtene, og gjør det til skammer for egen aldra til han av krossen og vurste seg som sier Herre iver timen. Og så sier han, la det tog ångan døma tikkum for mat, etla drekka, etla vi vujjande høgtøy, solkomo, etla sabbate. Hetta jo skudgetess og i koma skulde, altså hetta en færen tøy. Tøy kallar han det for badnalard om heimsens, langt oppe. Men lika med Kristus er. Ja. Ja, det et likam. Ja. Ja, det akkurat hva det altså. Det har hoksa seg til at man i øynene, her og i trygg, altså, og i øynene, og i øynene av Jesus i Kristi, som opphavet til løyve, altså. Det alt denne standard. Ja. Og det blir ofte så at nå vet vi det her var en bøybel som bøyt opp i det gamle og Nye testamentet. Og i verleggen så ganger gamle testamentet lengt inn i evangeliene. Det ikke for å komme til krossverket. At det Nye testamentet, eller Nye sottmalen, teker vi, ja. Og så tar vi så lese. Tror jeg det er viktig at vi gjør oss iver til Guds anta, tar vi lese. Så har vi fått det rette lærdommene via, så har holdt tjokk og lente til å koble opp på de gamle fyrkipene. Ja. Selv om vi som hetninger, eller ikke gjør det, ikke hadde vitt å gjøre. Nei. Og så begynner vi å være etter tog, og ta kan det komme vi så har noen boven som her, som du nevnte i Johan, at du måtte ikke være ensam inn her. Ja, akkurat. Ja. Og altså, og i Kristus ikke vant det. Vanten tar vi faktisk altså, operere eller manøvrere utenfor Kristus. Og kører på holdet at du måste ikke, og du måste. Og her vanten. Altså, jeg har omkantvinner, altså. Jeg har vært sånn vansmatter ved kvinnen og små bøttene. Omkantvinner også om at det her. Nei. Og hevda omkantvinner så för folk kan säga så må jag visa tog jag. Ja. Det som jag öja vara så jag var folk kan folk säga att det är onka mån och jag var ett onka till människor. Nej. Ja, det var sagt något om det. Nej. Nej. Och jag så tacksam för det att uppdragits effekt har ju var lärlinger alltså. Det en trikkløsje i hver og i tøymo som lærte meg. Og det gamle her, og jeg tenker seg Hanna og Johanna og Christian Godsen. De var i havn, og vi var nok snakk i havn på utsatt tøymo. Kom fra okkara høyme av Tofton, som var så trygt og velbyggt, og inne i et høyme. Og det blev bara så gav med. Och jag älskar att arbeta. Och detta stannar kvar i Grönland här det byggde det upp och kanske det tasta eller li och så arbetade jag inte för personer där. Och för tullat arbete så tapsera jag. Men särskilt att ungefär när han har sett mig till att tapsera till en sån morgon. För jag kunde leverera den mannen där. Och så kom jag till Dövra. Och där måste jag inte komma med att jag gick i kyrkan eller och möte. Men med att jag var här så skulle jag komma. Ja. Det har stått lite. Det blev så lärt. Ja. Och så jag är några stora militärcyklar kvar i 16 år gammal. Säger han som live-rott från Kröjnen. Ja. Det var det vi. Alltså motorcyklar? Ja, motorcyklar. Ja. Och det är stora. Alltså. Han kan inte köra till den här. Så jag körde bara. Och det var nog så längt. Ja. Så det var just. Ut i Grönland? Ja, ut i Grönland. Ja. Jag menar att det namn ju kommer så det är så längt väck. Och jag gänga och i malingar kläderna en sån morgon. Det var inte något helt sändande där.
Det de mig inte, Nej. men för på cyklarna så det gött. Så minns jag att jag kom in att han ja, hur ska jag? Så säger jag att det är liver. Nej, Paul, alltså. Det kan du inte vara liver vi. Det är så nog, säger han. Jag säger, det är livet då. Och jag kör mig omväg. Och tog han syna då. I morgen alltså, det är tillfället här. Han tjeckade här och faxar slips och han skulle ner han inte efter 6 på kau i vart. Akkurat. och så säger han med mig att det för ut att så kan ta sig Johanna. Ja, säger han. Ja, så. Säger han. Det är han har inte fotboll. Och Paul, han ska pokla, ha? Säger hon igen. Ja. Så och han har liksom stäcka i sån här. Vad kan han säga? Det var när jag äter, ja. Och så säger han, nej, jag alltid vi bojar bara till morgonen sen. Så får jag bara tolja steg och få det gjort. Så backar jag måste stå. Hon rakte alltid plät. Och du slapp ner via plänna. Ja, men mer tomt så väl arbeta. Tog jag fick 100 kronor viken alltså, som en lärling. Alltså. Så har jag hört. Och bo i det gratis att ta imon. Alltså, vara akkurat som soner just. Det var öliga. Och huset lojte och men otroligt alltså. Det är akkurat som en slott för mig. Och allt var i kvötsen och det var gasplås och så. Så det var inte väse, alltså ta boka och det var inte bergverse. Men alltså, check bara. Alltså inte gränja av nökron alltså. Nekk folkehus. Og nekk folkehus. Ta var det så lite leiver jeg var i kammeren om her ute i Kjattlen og Erling og Gunnar tølle ut i loft og de begge gamle var i entan såret. Ja. Og så var Peter i dagstående og Ingrid var i spøystående og det er ikke godt. Alltså ta. Ja. Ta Alla flesta kände inte till något annat. Nej. Det känns inte till något. Nej. Och så ta intima och tog jag vara så nära, vara godtidsen och det var samma rätt som tej alltså. Det var det behagligt. Det är en charm vi att ha det smått och trångt. Det blir en helt annan hon än att husen är så stora att de nästan har GPS-er för att finna någon annan. Ja, snackar inte. Det var just det tydligt var det. Ja. Men du kom in att här du tog sig om att här vi kan du lärt det av. Ja. Men här du så lärt att bäja måla men eisen till att vira känslorna till öron som här var ganska nära huxan än det som vi tog. Det är att bråta sig oj. Löver kör människa. Ja. Och på en ränkan hårt. Ja. Så det var ut man alltså. Ja. Det är det alltså han för nu här är han faktiskt rättliga kontanter. Ja. Han säger här och han säger jag nämligen jag stäcker sägen heter ju skutje till så komma skuld med lika med Kristus. Låt de ongar rena sigurslönna fratikum ongar röner hetta vi och så ständer gasar är en mjuklika och engladorskan vi tar han text vi tar som han ser i sjönon utan grund uppblåst av holdliga sinnesøynon og heldur ikke fast vi høtta som alt likame vekser Guds utur. Hjelpe og sammanbund av lion og bond og søynon. Og det vil si at alt vi som i Kristus, som tryggva Kristus, vi i hese imiske liener og limener som bundet saman av honom. Ja? Og så sier han at tid vi Kristus deg fra badna lærdom i heimsens, hvor leta tid ta som tid hadde liva og i heimen noen enn sluik på ledge og atikon, og så nevner han tak ikke, smakk ikke, nem ikke. Og hette her, altså disse bøyene,
hette ta alt atla til øyengar vi har møtt. Ja. Og man skulle helt ha vært øvta, at man avværar og alt det Nei, der. det er ikke det. Alt slukt på og lærdomar manna. Han så øyla kontanter her da. Hette her vist år for å være visdommer vi sjølvaldare durskan, eimjukleika atter og i gasareion, og ringare viffer av likamnon, altså ens egna likame, ikkje vi nøkron som æreverst, det er ikke til utan å mette holdt. Akkurat. Her han altså øyla presiser og kontanter. Altså, det er jo mye tjenester som vi ikke mennesker. Ja. Altså, jeg minnes dette her, hvordan han skriver alt det her. Og jeg så ikke meg selv, altså, i tog så det med vår, og det gifter, og for arbeid. Det var en skrekker. Altså, det er en skrekker. Ikke en som vil tjene herren av hjärsta. Og i øynløkene, som du ser da. Ja, ja. Og tog er jeg så spent på. Nå hentet han øynløkene hjemme og i dørten, ja. Men hvordan han ble skapt og i mer, det var tog jeg mennesker å gå med, som jeg nevnte her. Og så da jeg kom til Klaksvær, mamma, hun visste alt hva det skulle være, mente vi alt da. Så kom jeg til Klaksvær, og nå er det akkurat det samme her, altså. Ja, da jeg kom over deg, så vil det være man ha med å finne mer en kone. Tog jeg at jeg måtte ikke være for skjeit. Nett med oss nær sammen. Og jeg minnes godt de sa Anne hvor første fer. Altså vi tar med egen noen at det var hon. Det var akkurat som at det var en trafikkpropper der vi forrige bjør, og det var leier der vår, og det var åpent til middags handlene da. Og så ble det ofte at alle større bilene kom, og så ble det trafikkpropper, og jeg stedte så opp, og her stedte så enda her døtter, Asso og Johans og Ideale. Og jeg hørte ikke på henne, og hun pratet vi omkring. Og hun rådner, og hjertene mer kom til jeg inn. Her stender hun som skal være tog inn. Men så er bare en kaj, og så følger jeg sted at jeg heter her. Så jeg kom hjem til hun en måned, at han fyrer hver mamma. Så sier vi henne, nå har vi funnet henne. Sier vi henne bare, til hun er. Nei, ikke er som til, sier hun bare vi med. Og hva det var, og jeg var ikke hørt klar i hvordan jeg er. Her var det hun arbeidet ja. Ja, innestov, han klattene hadde det her, og røyere virksomhet, ja, og arbeidet i kontorene her. Og så jeg gjør det for meg selv, da jeg fortalte måned til. Jeg sier han så akkurat hvor hun var, men jeg visste ikke om det at Anneke eller Susanne. Og så det var fullstendig stilt i min hjerte. Og da jeg så kvalte kom, så får jeg igjen til deg. Jeg vet ikke. Og det var så kjølsomt altså, at jeg kom inn her, men jeg platt jeg var inn her. Altså. Det var jo, vi var velkjent da. Og så tar jeg og jeg så sier til vi tar, så ble det nok så klokk. Det sa jeg. Så jeg var jo en 20 år eldre enn hun, altså. Bare en 2 måneder, det var i midten, altså. Som mangler jo i 20. Ja, mangler i 20, ja, skjønner. Og jeg sier vi henne hva jeg har fått min hjerte, men jeg sier vi henne, du må ikke bare svære ja. Du må huske om det. Hun sier det. Det er pjøstis, sier hun, tror jeg at jeg vil. Ja.
Alltså det var en otrolig latt i min och liv. Ja. Ja, det blev en verklighet, sant? Så Men det var veldig kjølsamt at han fyrre værmamman satt her, hei slugan skunt, ja, men skunt hon under til. ja, men hon hejde till att hon ville ha det till på plats. Kvart hon falte vet inte men lika mycket att hon är så skriva till och alltså det heter några månader åren att vi giftas då. Och jag får så ner till England och en malskola här. Och vi är här så en 3 månader till 4. På ett annat namn Lutsar. Kom så efter i mars-april. Och gift så 8 april. I 88, ja. Nå, i 86. Nå, 88. 88, ja. Ja. Men jeg og Anna er ikke får jo være med å ha sagt av henne. Altså, hun er sagt i sånne kjasser at jeg har skrivet en tale, og hvis jeg kommer til hvis jeg er ved til stier, altså, til der varslene er, altså, så skal jeg tale, leserne, etter talene, men hvis jeg ikke er, så skal jeg utgjøre det. Sen vi han. Ja. Och här tog så bara talna chattar och tog dem rätt med att lycka och allt det där forskjellige så. Dåren var kommen och han ringde så till mig och be med komma köra sen till att köpa en tröja paketter och så lägga det ena gröna så till för kunna köra. Och så ena med överrösten där 35 år gammal och kona min var 23. Och så skulle jag ha öna till pappa henne då, som är nere i Ontor, bor nere i Ontor, hon bor i Östnär. Och hon för så skulle köra henne till frisör. Vi tatuerade ut och lagt av. Och så tar vi från en att ur kyrkärna. Ta färden en hjärnablötning. Ja. Ja. Och jag upptäckte då att handsken var här, men hånden var här. Ja. Vi leipade trommarna och Arnold datt. För jag är inte klar att börja. Jag lade rösten upp att. Nej. Och bärarna som nian efter. Och hon var väck alltså. Jag någon kyrkaren här. Jag förstår inte var jag fick kräftan från. Bärarna nian postade och en bil kom av öjre och bäraren om att han hade måste stäcka ventil och säga att det var några gäld, ja. Och här var en jet och en dronkor och han kom på en av en. Det sitter och kom till och hjälpte mig att bärarna. Och färdig och lät upp och kör så ta nyer. Ja, och så kan du sätta det att han vill. Och hvis jag nu vaknar så ska jag prata igen. Så ber mannen för att jag ska se på. Och jag var inte alltså, det var så otroligt. Får inte själv vid bilden? Ja? Du får inte själv vid bilden? Jo, jag körde bilen själv. Och han får i hinna bilen. Ja, du har bil själv, ja. Ja, men bara hon var det, ja. Och det är inte längst sedan hon fortalte mig att jag kort ju var öjlig upptidsen av tog jag att så vaknar hon och hickar upp henne och spyr hur hon är och hur hon är. Så säger hon att hon var dötter Gerhamörn och säger att det hade varit så gavar viner, det hade varit viner alltså. Hända Gerhamörn och Mona. Och hon fick så en prat vid henne. Fortalte mig det inte länge sedan. Hon kom till mig och fortalte mig det här. Jag vet att hon upplevde det att det var det här. Men hon lade så i också några dagar och så får hon hem till läraren alltså. Och så säger hon öjsen med mig att Aren, nog slängt Aren, att nu måste du inte kalla mer värme av mig. Till nu då finns jag någon luch av värme av. Så kalla henne värme av. En otroligt kjølsam personer, altså.
tannmata, og jeg fikk en gåva kone, og jeg fikk alt om vintja gåva foreldre. Henne var bare i færen, og hon var færen. Och det är en underfull det är en underfull sikning av livet och att kunna handla på att det som du känner Herren löjde till. Ja. Och handla något. Det är akkurat det här som Paulus och Eisner vill. Ja, det kommer tankar om det. Att han vill att vi ska leva efter till nutja livet. Tog det han säger till att du så börjar vi, ja. Ja. At tid ta oppreist vid Kristus, så søker det som man fire her Kristus sitter vi høyre håndgods. Og ta kunne vi ofta uimynd okken at det er lengt til fra hjørnet og til himmels. Ja. Men det er ikke en avstand. Det er ikke avstand til himmels. Og her som fører noen her, så som han sier det her. Men han sier man fire, så mener han det som hakser det som man fire alt det naturlige. Allt det som vi annars känner som naturliga. Så det tid ta uppreist vid Kristus. Alltså och jag innare människa ända förrän fram fram och vi honom födda något till att nytt liv och nya skapningar kom in och jag allt det satt. Ja men så det som om man för ett hackrier och piver Herr Kristus sitter vi högre handgods. Så är det som om man för inte ett som man gör ner. Tid ju dig och lovtyckare i fjalt vi Kristus i gode. Og dette beint inn i okra gjeranste eisne. Som i hesson førene som du akkurat har fortalt her. Ja. Hvis du har en værmamme som ikke levde akkurat hettar, så har det vært en sånn løsning på at det kanst du ikke. og det var kanskje de mennesker rundt som ikke var inne i disse her situasjonene, som hadde sånne tankar og bare hoksa i 20 år. Ja. Og så blir det still. Nej. Og nu er 24 år så igjen. Det giftes bare 14 del av en vid, Louis er giftes da. Ja. Ja. Og til å si at altså, en sånn tanke her, at hvis nu ikke to og værmamman hadde, og Annika eisne, hadde livet hettar, så var han ikke avvisner. Så var det fiasko det hele. I hverdagen. Og til tog vi som tryggvande ofta møta sånn sorgen og økere livet som faktisk i nøyvare. Tog vi teker den naturlige tankegångene fram akkurat det som hakse. Han som bor i okken altså han kommer direkte fra himmelen. Jeg har også så fort det om her. Altså, jeg minnes det jeg alltid rådet som giftes datter. Det var veldig kjøtt. Han klarer seg ikke uten han kom. Jeg kan ha kommet norran fra, og det er ikke funnet. Og at jeg har en sånn. Og jeg ble nok klakkrevende selv. Altså, jeg er helt det. Han kjører for kjøtt det, men jeg har sånn jeg om. Men dette var Arne du selv var blant med? Ja, det er det. Altså, og det viser for meg som at han nødja løyve, det är så ometallig alltså. Du finner inte andra liv som är så lejs. Nej. Så tror jag det är att han har att det är god som vi antas så inom sker värst en jojtar. Ja. Och du går teker det ska vara så. Och tajt så ger det så är det en sån frier som fetter att det men det kan bli nog så lyckas som äckligt runt om. Akkurat, ja. Det gör det. Och tog förre borstor. Alltså, det var orsök. Så en och för har fotla viss ju sin egna sinne. Ja. Det lägger mig till som är huxa om ta i läs och säger till Paulus kontanter och götles nere. Han säger här i Rombrand 14. Nu för han man kan säga att han milda vägen för han har förståelse för att vi människor är imiska och har imiska tarv allt efter hur vi är byggt till. Ja. Det han säger här i Rom 14 från vers 1 att tätje mot i honom
eller henne for så vidt, som veikur utrunne. Utan å sette til doms om avskående hansere. Og så nevner jeg døme om at hva man kan äta. Tava kunde ju som jöte kunde man inte äta hva som helst. Da. Så sier han, ein hever trygg at äta allt. Men han vet ikke, äter best oster. Ja. Han og äter, må ikke vannvira at han og ikke äter, altså spela hastålere. Og han og ikke äter, må ikke døme at han og äter. Altså. Ja. Og til her og liksom alt det her ligger, du god hever tid mot honom. Hvor du i dømer tjenere annars mans, for sin egna herre stender eller fettler han, men han skal være standande til herren ment eller at han standa. Og så sier han, nå kommer jeg til å sitere, ja, han sier, ein seter ein det hakre enn annan, Ja. så som man maler sondag, ein annan seter alle det her lykka. Ja. Og så sier han, ein og hver har fotla visse og i sin egna sinne. Han akta etter den og gjerta for herren, han etter gjerta for herren, han takkar jo gode, og han ikke etter gjerta for herren, og takkar gode. Så han her fotla vissan og i sin egna sinne. Og til å si at vi kommer til å taka støver som akkurat det du akkurat fortalte om nå, Eisne, hver i ånder heva som det var meninger. Ja. Men vi kattlet til å leva ut fra tog visse som vi heva i okra egna sinne fra herren, altså. Det som vi kjenner. Og tog det slett ikke så svart kvitt ofta som vi gjør det til. Det enten eller. Det har jo vært på samme måte, selvvård. Ja, men det har nok alt vært. Sannhet? Ja. Og her lærte jeg så at lutten er mer verst enn offer. Ja. Sannhet? Ja. Det så øyelig at lutten kan mye. Og i den løyve at du er løyen. Du er som du skal være løyen. Ja. Og ikke løyen, du er som du ikke skal være løyen. Altså det er så øyelig anfalt. Og her var så øyelig enn personer som visste så nek var med, og som slapp på at formidla det. Det var ikke for fra en som person. Så var det gøy med, utan jeg visste alltid. Da fikk jeg vite at det hadde en sånn starv som gjør det. At det hadde vi mennesker gjøre hjelp av mennesker og så framvis. Så det at den altså kom veldig nek fram, men jeg minnes det at det var så vidt var å Sarepta i 76. Det var først da vi til Dabert og da var den fyra kona vi, altså. Og så kommer Kjejolfjers og ta dør hånda. Og så 88, da gifst i atter, da. Og i 88 så får vi et atter av Sarepta. Selv om Paul var her, han tok iver Kjejolfjers, bjøres i tilta, så får vi et atter. Og i Kjejolfjers, helt jo, nek var det. Langt fram, altså. Fra 88, ja, vet du. Ja, i 88, 89, Ja. fors, og inne i 90, altså. Det var også mye vi fikk og til bøttene. Vi fikk jo bare Johannes og Olav, altså tror jeg etter fors Johannes. Olav og i tror fors, og så Asso i 5 fors, og så Paul og i 94. Så det var så rukt liv, altså livet. Ja. Og henne bøttene var alt, vi trus, 2 og Jan og i 5, og Jan i 35, og Elsa i 8 altså. Så det ble skje bøttene, altså. Ja. Rydgjødømme. Ja, jeg tror ikke dømme, og til å lære, så jeg minnes at jeg bestemmer meg til ham, og vi er med han etter å stå på, og jeg får 9 år ta æren i giftet, så vi får at han har vært giftet, jeg forstand ikke at jeg får, altså, tror at han selv var som var formøver, på skolen som Brindla for Sækarstørvøver, Ja.
Han säger med att det är en nöjegave som så vill jag få hött och det har han lagt mest till. Hur ska säga vara vi människor? Alltså, jag har alltid varit väldigt ämor och människor. Och han säger, kom till ut ur Pembroke Wales. Är det här nu gammal? Och så ska det... Så kan stå köra med till hus. Ta är färdigt hus. Och jag var några månader. Och jag minns särskilt i samband med presensier. Jag var presensier. Och jag har varit där nu i Tjöcklandäck var. Alltså, en från Mare. Och i havn. Och i havn, ja. Och så jag sa en av färgerna, så var det en som är väldigt av presensier, alltså var presensier och förra. Och lever så efter 6,5. Och hon säger 6,5, då var Paul akkurat som hinner baptistan. Baptistan. Ta säger hon med mig. Ta säger hon, alltså... Allmänt, det minsta är värre. Ja. Och så tjeckade jag då och tar han inte, och så kom han åter i 8,5. Då var han pura brott. Jag är så anser alltid, alltså. Han bröt inte, alltså. Hur ser vär vi de som kom och lever, alltså. Så säger hon, alltså, upplivad. Ja. Och alltså, jag tänkte att det är märkligt, alltså. Ja. Det är bara så, alltså. Det är så läst. Det är... Det blir en måneder av oss. Ja. Og selv om vi der tryggvann jo nekvara, men det er nesten som han sier her, som vi låser her, det er nesten som han sier omkjøringa. Ja. Altså hver, og i ta nødja lov släpp fram äta. Ja. Det er holdt til like alla tøyna og forrara. Ja, altså akkurat det at nu, ja, ta første giften vi er og ta bøtten kom, så var det mer på en sorg maten, som vi helt det skulle være. Ja. Men nu blev det på en måte som Herre ville jeg at det skulle være. Akkurat, ja. Og det er kallrent i oss inte, altså. Så jeg minnes det at jeg var så kjetter om det som hadde sagt det til imisk og fortalt fra firmaer så. Så jeg for å vite flere av oss nere. Og det var den største signingen som jeg har finnet med noe liv. Det må jeg bare si. Ja. Utan at jeg kan nærre inne på det. Og det var en veldig støyt til at vi ikke må gjøre. Så det er veldig... Jeg har alltid til at jeg har ikke kjent hva det er å være en tryggvande utan at Herren finner meg til at brukt med noen like av ikke mennesker. Det har alltid ikke. Det er så rydgjødømme, ja. Alt det som går med seg 18-4 til altså hva det er rundt og fått. Ja, jeg trykker eisen til at det er veldig viktig for en enkelt av åkken at det er nøye gave som Herren har givet åkken. Ja, akkurat. At vi lever her nå. Ja, akkurat. Så jeg eisen nå er tjejefors og konan tjejetrus. Altså, for en tøytning til jeg for meg ut det. At hun er så røsk. Det kan ikke beskrives. Det er bare så. Ja. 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 Det er som er så valgsikna vi hesten i løyvene her. Du kjenner til at du ganger ikke ensamt og meler ut sin egne tanker og kanskje i felaks tanker vi ånder inntil vi en affær skulle flytte hjemme. Ja. Du kjenner langt her og nå at til himmel her. Ja. Ja, synd og fyrtjivende synes jeg vidt, men til himmel her tog han vegna til at syndene tidsen borster, har tidsen bygg ui okkon. Ja, akkurat. Så han er så nærværende til okkon, men til det som han blir okkon søtja til hakra ui okkon, det som omanfer og som ui okkon. Akkurat. Så vi hele andan himmelen kommen inn ui okkon. Ja. Fast det er ikke så veldig vel oppfyrir meg i støyene. At det fra Søtland Grintbrev, jeg har ofta vært ute og nevnt nek.
4 kapitlet där han säger till att vi missar tog Hon ser utvars människor gång till grund där så enter nutjast av invars människor därför att det är trångt okkara som en stockot och lött, alltså viskar åkning större givle och jag fyllningar dårt. Vi tar visst det kände jag för jag med tåsen. Och så får han i 5 kapitel. Och ta säger han det här som vi alltid huskar om metaliga väl in i det som vi inte har haft framme. Att här är att känna av ett omgångens hållten. Det är i 5 kapitel, är det just det? Jo, det är Och vers 16. ja, och det kunde jag också vara lys. Och det är en underfull lesson av vår. Tog att han får så högt bort fra tog naturliga. Inn i det godomliga. Akkurat, ja. Er sant? Jo. Og her sier han etterpå til vers, sier du, 16. akkurat 16, ja, også her. Ja. Han sier i vers 14 at du kærlig til Kristus tvinger oss. Han er jo i oss, ikke sant? Nettopp, ja. Sant? Ja. Vi tar jo dem så inn i deg for jød, så er det jo deg. Ja. Nå kommer det samme fram som vi laver så i Kolossbjørn, tror jeg, ja. Ja. Så det er deg. Og han døye for jød, for at deg som livet, altså, ta mot jeg løyve, og ja da, skulle ikke langt leve for seg selv. Men fyrir han, som deg er opprissner for deg. Og heretter kjenner vi til ånkan etter holden, og så sier han neka, som løste alt opp for meg her. Om vi så har kjent Kristus etter holden, kjenner vi han jo ikke langt så. Fui, om de er Kristus, er han ikke skapninger. I gamle færre til er våre nøyt, og alt er til fra gode som vi Kristus er, samt i åkken vi seg sjølven, og gav åkken tjenest og satt her den her. Tog Kristus er samt i god heime vi seg sjølven, og tilråkner dem ikke sintertorra, og han har lagt ned i åkken og satt her den her. Videre ta sender på i sted Kristus her. Som til er god og jament vi åkken. Vi jo sted Kristus her vi satt vi god. Vi han som kjente ikke sint, gjør det han, altså god til sint, for i åkken, for jeg vet og i hånden, skulle være rett for så godt. At det her sin øynløgjen, at vi kjenner ikke Kristus etter holden. Hvordan kjenner jeg han så? Kjenner jeg bare munnen hjerte. Ja. Og i munnen hjerte. Og en øynstærke tryggvand, hever han også i noen hjerte. Så alt det var mulig til å kjenne han ut fra sin hjerte. Og i den nødja løyven som han røst opp til. Han røst opp til for å fære inn i hjertet av åkken. Ja. Vi antar noen, altså. Og tog vi ikke godsgjørska folk, men gods antallige folk. Her vi høytningar, alt det som trykker av Østen Gjøtar, fremmand og utlendingar av jøren. Ja. Trå etter fedreland i okkara. Ja. Nu vi kom der så lengt av videre ferden i vrata grønser, råkner vi. Nei, det er vi. Vi er innenfor grensene. Det lurer vel. Ja. Men dette her er så av metallig størst. Ja. Og samstånd har vi god gjørst det så tilpass, så at vi som størreleggeren kan flyte inn i okken. Jeg skal bare sitere dette her til David Atterholm og Adjana. Da han sier vi god, at lyd lade tøyt god, det vi gjørst med større. Ja. Altså, det er også om at det er mot loj og minst det er ferdig, korrekt. Hvis det ikke var herren, så alt er bort hit. Nei, det er sannhet. Det er alt er bort hit. Men da det var herren, så er det andre til for ikke å være til. Men det er lagt svikt alt hit. Ja. Og ikke svikt ut. Ikke svikt. Nei, det er ikke svikt i hånden. Nei, det er det ikke. Nei, og det er det som ræver om til okken, det er at okkara er i hånden, og okkara lov her, altså, i hele tiden, til her og sikningen er, og til her syren er, ja. Skal du be en av bønns av jokken? Ja, takk for det at vi tar komme og si det her, og
Og gjør til at dette kan røkke til. Så jeg har vært som personlig som jeg tar til å være, og kanskje åne. Men det kjenner til å være. Det er bare fakta. Det som man teker fram ur sin egna løyve, sammen vi tar det fakta. Og det skal negge til. Som sangre sier at halka sig holdt herre. Djupare bortse med. Og herre, til nøy så underfullt. Så takk for det, og takk for Daniel, og takk for Anje, og takk for alt disse kære som jeg har arbeidet av oss nere her. Og det var at jeg aldri har nærkant og ikke har tøyt navn. Det skammer. Det er det som realmal, det er liv i akkurat som tryggvante. Så kan det ikke være arvelse enn at vi ikke av hjertet jeg krøyner det som kong i liv i akkurat. Herre, takk for det, og takk for alt lentan. Det er sikkert akkurat kære og alt. Og i Jesu navn i Amen. Amen. Så hesenparsten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takka for jokken. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, Ronny Petersson, som teker seg av Ljøvenon, Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Pastar av Gjerstamal som heva vere, der kan du finne av YouTube, om du leitar av Ektus Sjånvarsp. Hesen pastren, han kommer av å ha lagt seg ut her, og han kommer eisner av sender av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for hesefer.